Hej och välkomna tillbaka igen till del 5 på Far Cry 4, och det är jag som är Amazing Gamer, och då kör vi då. Som ni märker så har jag nya vapen. Vi tar bilen. Okej. Hej, Fem. Så. Ja, innehåller också mig här. Så när jag kör 20 000, 21 000 tror jag. Ja, ska vi säga här, förlåt om jag är lite trist. Jag försöker koncentrera lite hur jag ska göra. Dra åt skogen med dig. Var det uppe natt? Thank you.
Nu ska vi se här. Nu ska vi se, där har vi. Det tror vi. Det är bara några kilometer bort. Det bränns ju på 100% om de börjar attackera. Tre av den här. Nu ska vi ta här. Dit ska vi. Där. Nej, jag har de blev så rädda så de åkte ner i vattnet. Nu ska vi överta någon ställe, tror jag.
Sådär, ja. Så. Så, enkelt. Ja, så är vi ska träda L1. Jag hade allt, det här man hör allt skjutande. Det går. Jag kommer. Det var en skott där jag kommer. Okej, tack. Ja, det vill jag gärna ha. Okej. Åh, jävla nosörning jävla. Nej. Alltså, jävla noskörningsjävel. Ja. Ja. Äh,
Tack i alla fall för att ni har kollat. Och jag hoppas att ni gillar det här. Då syns vi i del 6. Nästa avsnitt alltså. Ni får gärna tumma upp och gärna prenumerera och gilla. Allt uppa. Så då hörs vi i del 6 då. Hejdå.